face the man upstairs and sing your hearts out. Can I get an amen? Yippee-ki-yay, Mr. Falcon. Ja, men gott folk, hjärtligt välkomna till Filmsmakarna. Jag heter Joakim Avoya och ja, det här är väl våran då tredje, sista, avslutande del i tema Keanu Reeves, tema stenansikte, tema, ja, inte fan vet jag. Tugga till det. One... ja, typ, typ så, ja. Med mig för att ja, prata stoner comedy har vi ja, på den största stoner himself, Mr. Joakim Granström. Tjena, hey, tjena, party tjena. On, dude. Ja, precis. Det är mitt, vad heter det? Motto heter det, ett motto. Det är liksom, mitt motto är party on. Vad tycker du om stoner-komedi som genre, Jansson? För mig är väl det kanske inte en av mina favoritgenre, skulle jag säga. Även om det finns en del charmer, men det är ingenting jag ser regelbundet. Vad skulle du säga? Är det på grund av att du saknar igenkänningsfaktor eller för att du känner igen dig själv alldeles för mycket? Det är något vi vara osagt. Det kan finnas. Jag menar, varför, why watch something when I can live it, you know? Ja, exakt. Alltså, jag ja, det här faller väl inte i mina åsikter när det kommer till den här filmen, det kommer vi ta senare. Rent generellt så är jag faktiskt... jag tycker om stoner-komedier hyfsat mycket ändå. Alltså, det är ju... De är ganska perfekta filmer för att inte ta seriöst, för det går inte att ta någonting med stoners seriöst, och det är ju lite grann det som är själva poängen. Så jag tycker att de kan vara ganska så här skönt lättsamma och sådär. Sen så är det väl inte någon genre som jag aktivt söker ut direkt. Nej. Nej, men det är ju typ, vad kan man räkna in där? Jay and Silent Bob är väl en stoner comedy. Jag vet inte om Clerks till viss del kan räknas in där, lite halvt. Ja, lite sånt. Ja, Jane Silent Bob Strikes Back, eller vad den heter, den första, den är ju faktiskt jävligt underhållande. Ja. Men i alla fall, en man som jag tror är väldigt gillar stoner komedi väldigt mycket, som jag har förstått det. Han gillar droger i alla fall. Han gillar droger, ja, precis. Ja, så säger han, sitter och röker The Waterpipe. Oh, yeah, party on, dude. Nej, men du är väl ändå, du är förmodligen den som gillar den mest av oss tre, skulle jag gissa, Kalle, eller? Du känns, det kan man väl säga. Jag har väl bättre koll på det än vad ni har i alla fall. Ja, okej, vilken skulle du säga är världens bästa stoner-komedi någonsin? Alltså, den här, jag kan inte klassa den här som stoner-komedi. Det här är ju bara två mongon liksom som, nej, så jag tänkte säga att så röker man lite på i filmen. Det är väl sant. Nej. Men det är ändå den typen av humor lite grann. Det mest kända är ju Cheech and Chong, skulle jag vilja säga. Det är det är två klart. Män som har byggt en karriär kring det och sen gått vidare efteråt. Vad heter den där med Christoph Friday? Är väl en stoner-komedi också? Ice Cube. Ja. Ja, lite i alla fall. Ja. Kan man väl säga. Det är en komedifilm med väldigt många trådar i sig. Ja. Först så är det kiss och bajs skämt och sen så är det bara the drugs are bad for the community, man. Ja, just det. Ja, ja. Okay. Och sen är det T-Bow, han som kollar i kors liksom. Bara, jag har faktiskt inte sett Friday, men det är ju, jag känner ju till den för att det är en ny kult. Förklarad. Damn! Det är ju Chris Tucker. Visst är Ice Cube också? Ja, det är Ice Cube. Annars gillar jag, är väldigt svag för Harold and Kumar Go to White Castle. De är rätt ja, den är ju lite av våran generations nytappning. Sen har du ju Pineapple Express också. Ja, Pineapple Express. Jag tror jag har sett Pineapple Express. Men jävligt den måste du nästan ha sett. För fan. Jo, alltså, jag är helt ute och cyklar. Eller gjorde vi ett avsnitt om Half-Baked? Ja, korrekt. Jag tror inte jag var med, men ni har säkert pratat om den. Vilken är det? Det är det, vad heter det? Dave Chappelle, ja, just det. Nej, den har jag inte sett, så jag var nog inte med. Abba Sabba, you're my only friend. Nej, så om det kommer igen, då är det, alltså, de kan vara rätt underhållande. Det blir mycket dude, och så att de står och stirrar med öppen käft på tokigheter som händer. Men det kan ändå vara, det, som sagt, som Grasum sa, det, är ju, det finns väl en ursäkt till att göra balls out crazy. Det behöver inte ha någon logik när det är stoner komedi egentligen. Det behöver bara vara urflippat. Det är mycket LOL, XD och random är det, så ja, är det ju. Ja, precis. Och då kan de väl egentligen bortförklara allt med att det är stoner. Så man, ja, precis. De är unreliable narrators. Och det kan man lite grann ha i den här filmen också. Det är lite att de är, jag vet inte, hur reliable är Bill and Ted?
Som ja, no, nej, inte alls kan man nej. Lugnt säga. På tal om stoner-grejer, det börjar poppa upp i huvudet nu. Men en sak som man ju typ aldrig ser, det är ju stoner-komedi eller stoner-grejer i tv-spel. Men jag börjar just tänka, i Far Cry 3 när du bränner det där weed-fältet eller vad fasiken det nu är. Nej, det är väl Far Cry 5 det va? Nej, det är jag kommer bara ihåg att det spelar Skrillex i den scenen om jag inte helt ute. Nej, ja, just det, ja. Ja, nej, du har fan rätt. I Far Cry 5 är det något annat med något typ, vad heter det? När de spelas någon annan Marvin Gaye-låt eller något sådär. Ja, de har väl gjort riffs på sig själva så många gånger vid det här laget. Så ja. Svårt att ja, men du har fan rätt i det, för jag... Ja, just det, ja. Det var rätt men det finns som att det är kontraproduktivt att lyssna på Skrillex när man är höger på weed, liksom. Men det finns ju lite så här, jag tror det skulle, när det kommer till tv-spel är det ofta mycket så här peka, klicka. Det känns som att typ så här Monkey Island och sådana där spelar lite åt det hållet ändå. Jag kan väl köpa det bara för att det känns som att ibland så är logiken så jävla bizarr så att man måste vara ja. Hög för att man ja, men det är det jag menar. Det är ju väldigt... Jag skulle nog inte tänka mig bara att en hög människa bara skulle få för sig att bara, jag ska använda den här sololjan på den här människan som ligger på stranden och solar och har en karta tatuerad. Det är ju nästan lite så här stoner som bara, ja. Oh, dude, how can we solve? Oh yeah, he has the map on his back. Ja, vad fan, jag tror att det är något av de första, det finns bara två, kanske tre stycken Discworld-spel. Jag kommer ihåg i något av spelen så är det någon snubbe som ligger på rygg och sover, och jag får med att lösningen på pusslet så att säga var att du skulle typ stoppa en groda i hans mun eller någonting åt det hållet, om jag inte helt det är något vagt minne av ett spel som jag spelade någon gång i mitten på 90-talet. Men annars är det väl shoutout till alla point and click-spelare, ja. Underbar spelgenre som har poddat ut. Men jag tänker annars är det väl typ så här GTA, San Andreas har väl ändå rätt mycket sån där drogkultur och sånt där, skulle jag väl, om jag kommer ihåg rätt. Jo, San Andreas har du ju typ när du ska harvesta massa weed och ja. Sen så kommer FBI och beslagtar allting. Ja, men det är för få, vad heter det? Marijuana-spel. Det finns ett Bill & Ted-spel som kom ut typ på 90-talet någon gång till, typ SNES, vet jag. Mm-hmm. Jag läser det. Lite research inför det avsnittet typ, så. Det finns ju Drug Dealer Simulator på Steam. Ja, det är klart. Om det finns Power Wash Simulator så finns det väl, vad fan som helst. Ja. I Am Bread. Jag menar, det finns ju Goat Simulator. Jag menar, typ Goat Simulator, det är ju bara människor som har räckt på som kan komma på sådana spel. Jag tyckte du sa Goat Simulator och tänkte, herregud. Ja, nej, jag tyckte Goat Simulator bokstavligen. Jag tycker om bara... att de släppte Goat Simulator 3, men det finns inte en 2. Nej, det finns inget 2. What the fuck? Och utan att säga istället till 3:an, en spoof på den här Dead Island 2-trailern också, när han joggar genom stan och ser en massa zombies under omkring. Fast då är det en get istället. Var det inte de som hade... Det här, nu kommer vi på helt andra saker. De hade väl använt det här leaked footage från det nästa GTA-spel som typ släpptes. De hade haft det i sin trailer eller någonting åt det hållet, läste jag. Lagom season the sist där. Jag vet inte om det stämmer. Genialiskt, jag kommer inte ihåg. Jag vet inte om det var så. Det är ju nästan ett, vad heter det, meme-spel. Vad heter det, Goat Simulator. Det är ju inte så, jag vet inte hur mycket värde spelet har. Det är ju mest för att det är jävligt bara urflippat. Jag har spelat det själv så jag ska inte uttala mig. Men det stämmer säkert. Men i alla fall, på tal om stoner-komedi, vi snackar ju Keanu Reeves då, och en av hans första filmer, det är inte hans första, men det är typ en av hans fem första filmer eller något. Det är jävligt tidigt i hans karriär. Det är Bill & Ted's Excellent Adventure, eller Galna Äventyr heter den på svenska. Kom ut 1989, så Keanu Reeves, jag tror han var, vad fan var det, 22 år, 23 år gammal och sådär. Så det är definitivt väldigt tidigt. Så egentligen innan han blev actionstjärna så gjorde han, alltså han egentligen började med komedi kan man säga. Han blev nästan komedistjärna innan han blev actionstjärna. Jag skulle säga att den här filmen visar ganska perfekt varför han inte stannar i den genren, men det kanske är min åsikt. Ja, du är lite välhård. Jag tycker du är lite välhård. Jag tycker inte han är någon komiskt geni, men jag tycker så pass dålig han definitivt inte.
Jag tycker att snarare hans själva skådespelarsätt passar rätt bra till en hjärndöd stoner, om inte annat. Ja, exakt. Det är så här perfekt casting. Ja, jag tycker att det passar bättre. Eftersom stoners har ju bara ett... De står med halv öppen käft och säger dude. Det tycker jag, det är ju lite Keanu Reeves. Fast det passar ju så bra med honom med tanke på att han är ganska likable också. Det gör att karaktären växer lite samtidigt. Ja, de är ju likable. Det är det som är grejen. De är charmiga. Ja. Men i alla fall, Bill & Ted's Excellent Adventure, den är regisserad av en snubbe som heter Stephen Herrick. Ingen aning om vem det är. Inget household name, men jag känner att jag måste ju nämna att han har ju regisserat en av åtminstone min och Kens favoritfilmer, Mighty Ducks. Ja, jag ser även att han regisserar Critters och De Tre Musketörerna. Nice. Ingen av dem som går upp emot Mighty Ducks, men visst för all del, han har gjort det också. Ja, nu har jag bara sett Mighty Ducks 2 som gjorde ett avsnitt om som jag tyckte var värdelöst. Men, det är också konstigt att bara kolla på 2:an och så skita i 1. Ja, vi gjorde bara ett avsnitt om 2:an, vi gjorde aldrig ett avsnitt om 1:an. Men Tre Musketörerna för mig är rätt bra med Charlie Sheen och Kiefer Sutherland. Måste erkänna att jag vet inte om jag har sett den. Jag tror jag har sett den någon way back on. Och Critters, såklart, är ju en klassiker. Han är ganska vet, han har gjort rätt mycket den här snubben. Faktiskt. Mycket, ja, det ser sig att Dallas. Avsnitt av något Dallas. Fan, det är klass. Men i alla fall, där är det Keanu Reeves såklart i huvud, eller en av rollerna som Ted Theodore Logan. Sen i den andra då rollen som Bill har vi Alex Winter som är inte någon snubbe jag alls har koll på. Jag vet inte om hans största grej är väl Bill & Ted. Ja, pionjär inom filmskapande. Han gav ju MTV sin vad ska man säga, grafiska profil i början när de drog igång så där. Freak har han gjort också. Så en väldigt kreativ människa kan man säga. Han tog regissera ganska mycket. Ja, precis. Han tog väl som steget bakom kameran som jag har förstått det. Ja. Han har gjort film, den här YouTube-duon Smosh. Han har gjort Smosh the Movie. Tiden. Så han verkar ändå faktiskt vara ganska produktiv, eller man ska säga, inom regissörs. Han har inte gjort så mycket, alltså stort, han har inte så många acting credits, definitivt inte om man jämför med Keanu Reeves. Och ett stort Zappa-fan också, så han har gjort en dokumentär om Frank Zappa, så stort plus i min bok. Och jag gillar honom, han är skön. Man. Ja, om han har gjort om Zappa, då måste han ju vara right up your alley. Ja, absolut, det är plus i kanten. Ja, fan coolt. Jag tänkte säga, är det en spel? Men det var en dokumentär, det var inte en spelfilm. Nej, precis. Vem hade spelat Frank Zappa i en spelfilm om hans liv? Pedro Pascal, fast han hade behövt få AIDS eller någonting. Jag tror fan Pedro Pascal hade kunnat växa ut håret lite. Mm-hmm. Ah, ja, det är varken here nor there. Sen har vi, nästa stora namn är väl George Carlin. Skulle jag väl säga. En av de största stand-up-komikerna genom tiden, skulle jag väl säga. Oftast ansedd som GOAT. Ja, och precis. Jag är nog beredd att hålla med om det faktiskt. Hans ordspel är underbart. Och har man inte lyssnat på gubben stand-up är en stor rekommendation från min sida. Han är ju den som har myntat the 7 words you can't say on TV och så vidare. Ja, jag är inte jättefamiljär med hans stand-up faktiskt. Jag vet att han är jävligt så kontroversiell och var väl jävligt sådär... Ja, han blir ju mer och mindre, alltså mer och mer ju äldre hans karriär blir, desto mer och mer en sån cranky old man och bara kastar skit på allting och bygger upp sådär dödsscenario, och det är fruktansvärt underhållande det också, men väldigt kvicktänkt är han faktiskt. Och på tal om Jay and Silent Bob så är han ju faktiskt med i en liten roll i Jay and Silent Bob Strikes Back som en hitchhiker. Ja. Så bara den will give blowjob for ride eller fan. Det är jävligt bra. Jag vet inte, förutom det så är det inte direkt någon roll jag känner igen. Jag känner igen en snubbe. Jag känner, polis, alltså Keanu Reeves farsa i serien Hal Anion, han känner jag igen bara för att han är med i spelet LA Noir. Han är konstig, ja, precis. Känner jag igen. Eller cranky old man som gnäller på mexikaner eller vad fan. han känner jag igen, men förutom det så... Han var ju dessutom med i filmen Prison som vi gjorde ett avsnitt. Ja, just det. Randy Harlin filmen, ja. Sen har jag vakt mina av att han som spelar Genghis Khan känner jag igen från någonting. Ja, han är med i Die Hard, jag tror det är därifrån jag känner igen. Han har någon liten roll i Die Hard, det kan vara där jag känner igen. Men det är nog inte så mycket
många andra. Är det någon som ni har någon koll på som ni vill dra upp? Jag har inte koll på någon faktiskt. Utom det. Nej, det är nog ganska skralt så där med superkända namn. Ja. Det är väl han, historieläraren, är ju med i Revenge of the Nerds. Och ja, är... fan är det heter... ja, det jävla... ja, whatever, han är med där i alla fall. Jag kommer inte ihåg exakt vad fan det sororityn heter som han styr över. Men han är med där. Mm. Ja, vad sjukligt. Så jävla ensamma så Revenge of the Nerds. Alltså. Mm-hmm. Skum rape film för övrigt. Men, den ser sig kanske inte med lika blida ögon på idag som när den släppte, som vi säger så. Nej, det är bara så, okej, okay, ja, men det är fine. Han har ju blivit utsatt för andra grejer när snubben, så fine. Han kan få en plus, liksom. Konstig syn på svarsliga ting. Hade du någon namn du ville lyfta fram, Grasum, eller? Alltså, jag känner att jag är lite grann inne på ditt spår här, alltså. Jag kan inte säga att det är någon som jag känner igen på sådär rak hand direkt. Så att, nej, inte direkt heller. Nej, men då så. Men vi ser. Ja, men vi går in på, kanske gå på handlingen. Du monotone man, du, Kalle fick göra förra gången, så det är väl din tur den här gången då. Är det så? Du utsatte ju Kalle förra gången. Ja, så, precis. Eftersom du verkar gilla den här filmen. Jag måste säga att jag fick the short end of the stick. Eftersom du verkar gilla den här filmen. Ja, eftersom du verkar gilla den här filmen mindre än Kalle, så är det väl din tur att ta straffen. Ja, okej, okay, det är den nivån vi går på. Den ja, som tycker om filmen minst får prata mest om den. Ja, ja. Det är straffet för att man inte tycker om en film, det är att man måste prata extra mycket om den. Ja, så därför kommer vi sitta... Det är ett system här. Ja, nej, ja, Kalle kommer sitta tyst mesta delen av resten av podden. Pavloviskt inlärande på något sätt. Learn, vad är det? Learn by suffering eller något. Ja, exakt. Ja, precis. Ja, men absolut. Filmen börjar ju i framtiden, 2688 eller vad fasken det nu var, där ett, om man säger, utopiskt samhälle har vuxit fram från inspirationen av The Two Great Ones, som då är Keanu Reeves och Alex Winter, och sen har vi George Carlin då som tidsreser tillbaka till 1988, därför att någonting händer som kan slå deras värld i spillror, om man säger så. Och den saken som skulle kunna hända är att de tabbar sig och får IG eller underkänt på en historierapport. Så att det som de måste göra är att de här två idioterna måste klara den här rapporten, och sättet som de gör det är att George Carlin lämnar över sin tidsmaskin som är en sån här phone booth. Jag vet inte om konceptet phone booth är speciellt vanligt i Sverige, men klassisk telefonkiosk alltså, som de kan diala ett nummer och resa i tiden. Och för, istället för att liksom observera och lära sig, så slutar det med att de tar med sig en massa snubbar från, vad heter det, de olika tidsperioderna där de reser, och för att ta tillbaka till nutiden som det är 1988 och bistå i deras redovisning av det här historieprojektet. Just det. Och det här med, vad heter du säger, med phone booth, det var faktiskt, jag läste i trivia, men det var först tänkt att de skulle använda en van, en Chevy, 1969 Chevy van, men då var det för, det var för likt, vad heter det, tillbaka till framtiden. Och därför använde de det. Och så snodde de Doctor Who istället. Ja, precis. Då tänkte de inte på att Doctor Who använde ju det, phone booth. Så det var ju lite roligt. Och det är roligt också att det utspelar sig i San Dimas, Kalifornien. Och när den staden fyllde 50 år, eller så, jag vet inte, 50 years of incorporation, vad nu det betyder. Men då, vet du, då var deras slogan, San Dimas, 1960-2010, an excellent adventure. Som då är, vad heter det, filmens undertitel. Så den har ju, ja... det är så att man kan dra San Dimas trivia ur röven direkt. Ja. Nej, det känns inte så. Annat än Bill & Ted liksom. Ja, den andra biten av trivia, det var Keanu Reeves was here once. Nej, men, faktiskt är det roligt, Keanu Reeves sa i flera år efter filmen släpptes, for years Keanu Reeves lamented that his epitaph would be, here lies Keanu Reeves, he played Ted. Ändå... Jag tycker han borde fortsätta hålla på det. Ja, det är ju faktiskt ganska...
Inte någon sån här explanation vem Ted var eller någon för dem som inte vet, utan bara ha det. He played mm-hmm. Ted. Det tycker jag faktiskt är ganska briljant. Lite mer trivia, vad heter karaktärerna säger ordet dude 70 gånger i filmen, till exempel. Excellent säger de 30 gånger. Ja, det är inte värre än Casinos fuck som är typ 400 gånger. Ja, nej, det är inte. Det är ganska sparsmakat ändå. Och när det gäller audition så var det faktiskt omkastad att, vad heter Alex Winter auditioned för Keanu Reeves roll och vice versa, men sen blev det inte så, men de gjorde audition för varandras roll från början. Och George Carlin-rollen vill de ha egentligen någon, inte någon så här komiker, utan de sökte efter typ så här Sean Connery eller något det hållet faktiskt. och sen var det någon sån idé som fick någon bara som kom på idén att prova George Carlin typ, så blev det så. Alltså det låter ganska underbart om vi hade fått Sean Connery. George Connery, ja, det är deras barn. De fick barn ihop. Det oheliga barnet av George Carlin, ja, och Sean Connery. Ja, jag tänker bara hans repliker på med den där skotska accenten. Ja. Bowling scores are way up, minigolf scores are way down. Exakt. Det var tydligen väldigt obekvämt att spela in scener i den här phone boothen också. Enligt trivia. Ja, det är typ 7-8 pers. Ja, och så tänker jag typ Kalifornien där det förmodligen är jävligt varmt. Det kan bli jävligt mycket rövsvett skulle jag väl. Ja, skulle jag väl kunna tänka mig. Från John of Arc främst då, eller vad tänker du? Ja, eller inte fan vet jag. Vem är klädd varma? Genghis Khan ser ut att ha en rätt obekväm. Ja, jo. Ja, Genghis Khan eller Beethoven skulle jag säga. Ja, precis. Ja, men om vi går in på mer vad vi tycker om filmen i ett allmänt. Eftersom du nu då tagit handling, vet jag, kan du säga din pitch för, ja, vad tycker du? Sammanfatta din handling i två ord eller mer. Eller mindre. Mer än två ord i alla fall. Två ord eller mindre. Kan du göra det på två ord så blir jag jävligt imponerad. Så lite hantverk. Ja, precis. Alltså, jag antar ni också hade sett den här filmen tidigare. Och nej, jag har inte. Var det inte det? Nej. Ja, lite förvånande måste jag erkänna. Stoner faktiskt. Cred out the window, alltså. Jo, tyvärr. Jag har ju sett den här filmen tidigare givetvis, och även om det var väldigt länge sedan. Jag kommer ihåg att jag tyckte väldigt mycket om den. Och rent historiskt i den här podden så måste jag säga att vi har ett väldigt bra track record. Alltså de filmerna som jag har sett tidigare och tyckt om har jag tyckt väldigt mycket om nu också. Och lite tråkigt nog måste jag väl säga att för mig känns det som att den här filmen är den som bryter mönstret. Den är inte jättedålig eller någonting åt det hållet, men jag kan inte säga att jag tyckte den var jätterolig heller. Den har några guldkorn sprinklat in här och där, men stora delar av den här filmen tycker jag att det känns som att den försöker vara rolig, och det gör att det blir inte roligt. Jag satt och försökte tänka liksom, nu pratar vi mycket om det här med stoner-komedi, och jag satt och försökte tänka efter att jag hade sett den, alltså hur skulle jag beskriva den här filmen? Och det som jag kom fram till egentligen, det var att de ville göra en stoner-komedi, men huvudpersonerna är för unga för att vara stoner, så istället gjorde de lätt efterblivna. Och det känns som att hela filmen får lida på grund av det. Jag vet inte, det här kanske bara är en sån där åldersgrej, att när man var yngre och var liksom högstadieåldern, gymnasieåldern, när man hade prov och hata skolan och allting sånt där, då kunde man relatera mycket mer till de här grejerna. Just nu känner jag bara att, alltså, jag vill bara ge dem en smällback i huvudet större delen av tiden. Jag blir mer bara irriterad på dem. Alltså, det värsta för mig, det är ju när de reser tillbaka till medeltiden och ska infiltrera slottet. Och liksom de klär sig i rustningar och helt plötsligt börjar bara liksom slåss och låtsas att de är liksom jedis och Sith. Alltså det var som, alltså jag kände bara att varför, det så tråkigt, så tvingat, så ointressant och så bara meningslöst. Ja, det är väldigt stoner komediet. Alltså det var bara en sån där scen som det nej, alltså bara nej.
Det är nästan lite omvända roller från förra gången när Kalle pissade på filmen och du var lite mer positiv. Nu verkar det vara omvända roller. Jag drar så mycket nöje när ni satt och tvingade ner mig och kollade på den förra filmen, så får jag höra det här från Granström och få en liten så här feel good komedi som försöker vara lite smårolig, och då bara, då kommer cynikern fram bara, nej det här var, nej, jag vi vet ju redan att allting som är lite mer positivt och livsglädjande, det är ju Granström starkt. Nej, fuck that shit. Ja, exakt, ja, han ramlade ur sin rustning när han ramlade ner för trappen. Nej, men det är inte logiskt överhuvudtaget. Det är som sagt, alltså, det är inte så att jag tycker att det är en jättedålig film eller någonting sånt, men jag kan inte säga att det är en bra film heller. Jag kan inte säga att jag, det är definitivt ingen film som jag känner att jag vill se om igen överhuvudtaget. Det här var en film, om man säger så. Det var en film. Den existerar. Exakt, den existerar. Oh, men det är bara, på tal om ingenting, bara jag läser i trivia bara en annan som var considered för vad det är, Roof, alltså George Carlin-rollen är Ringo Starr tydligen. Vilket fett. Ringo Starr, Sean Connery, Roger Daltrey och Charlie Sheen var alla considered. Weird. Cocaine Charlie hade varit underbart. Charlie Sheen, det låter faktiskt rätt kul. Ringo Starr alltså, också. Inte för att jag har någon jäkla koll, men alltså, Charlie Sheen känns det inte som att han skulle ha varit jävligt ung vid det här laget. Jo, det är ju liksom... Han måste ju vara typ 25. Ja, Major League kom ut typ året efter. Så jag menar, och den var ju typ skitstor. Men tänk, vad heter det jävla Ringo Starr hela tiden? Peace and love. Ja. Det hade ju faktiskt varit ganska underbart. Nej, Cocaine Charlie hade gjort någonting med den rollen, tror jag. Hur gammal var Charlie Sheen? Ja, han kanske, i och för sig, för en George Carlin måste väl ändå vara i 40-årsåldern med det här laget ändå. Nej, typ 50 eller någonting säkert. Och fan, Charlie Sheen hade bara varit 23, tror jag. 24. Mm. Han hade varit i samma ålder som Keanu Reeves och Alex Winter. Men samtidigt, om vi hade haft en annan casting så hade vi inte sett J.C. Carlin, liksom. Det hade varit förödande. Nej, det är sant. Ja, men då var din tur då, Kalle, motpolen då till Granström, antar jag. Det låter som det på förhand, eller? Jag menar, jag håller med Granström att stundtals känns den jävligt tvingad, men det är inte en film, utan det är ju en... Det är en feel-good-comedy-film, alltså det är svårt att inte tycka om karaktärerna på skärmen, så är det ju bara. Och jag, efter att ha fått genomlida föregående film så var det här ett bra, liksom, bryt, en bra bryt på paletten, tyckte jag. Få se något riktigt jävla dumt bara, som de är medvetna om är jävligt dumt, istället för att ha någon så här superseriös... jävla kampsportsfilm som inte går någonstans. Det var det perfekta brytet på paletten, tyckte jag faktiskt. Jag tycker bara att det var en intressant kriticism med tanke på att det här är en misslyckad stoner-komedi som inte heller går någonstans. Nej, men det är ingen stoner-komedi. Alltså, det är ju en stoner-komedi utan stoner-elementet i princip. Det är väl, alltså, det är så mycket stoner man kan få utan att de röker på i princip. Ja, agree to disagree. För det komedin är ju exakt likadan som typ Jay and Silent Bob, så det är så mycket dude och de står och bara stirrar med halvöppen käft. Ja, nej, jag skulle nog inte vilja säga att det är det, men ni har självklart möjlighet att ha den åsikten. Jag tänker inte ta den ifrån er direkt. Men varför är det inte en stoner komedi då? Just för att det inte är gräs involverat. Det var två dumma tonåringar liksom. Ja, men det förstår jag, men det är ju som att de har tagit en stoner komedi bara tagit bort själva rök element, men komedin är ju typ samma som en stoner komedi. Ointressant diskussion, går vidare för guds skull. Ja, precis. jag håller bara inte med, så är det bara. Vi behöver inte gå in djupare på det. Du har all rätt att ha fel åsikt, så är det. Ja, och ni också. Så. Jag vill bara inte säga varför det inte sägs som en stoner komedi. Rökelementet är vad jag tycker, så punkt. Ja, men själva komedin menar jag, alltså varför... Ja, men komedin, alltså, vad är komedin? Då säger du det inte, jag tycker inte det är roligt den här filmen överhuvudtaget. Ja, det är ju bara så surfer dudes från Kalifornien pratar. Jag vet inte, det är inte komiskt överhuvudtaget. Nej, så. Det håller jag väl definitivt med. Det som är komiskt i den här filmen är ju när Bills farsa börjar dejta någon före detta skolkamrat till... It's getting it on in your room, dude! Det var ganska kul faktiskt. Remember when I took her to prom?
Det var lite disturbing och roligt. Ja, jag vet. Hi Missy, I'm in mom. Och han verkar ha väldigt complicated feelings towards his stepmom. Shut up, Ted. Nej, men jag, för att säga mina åsikter, jag ligger väl någonstans mitt i mellan. Jag tycker inte om det, lika illa om det som Gran, som definitivt inte. Jag tycker det är en sån här charmig, så feel good. Men jag tycker det var ingen sån gapskratt. Det fanns några scener som jag tyckte var roliga. Men annars tycker jag väl var någon sån här tummen upp. Jag tyckte den var ganska charmig. Den var ganska feel good. Den var hyfsat rolig. Den var väldigt typiskt 80-tals komedi. Den kändes väldigt den eran och musiken och allting. Jag vet inte, jag tyckte den var småkul. Inget jag skulle superhylla och ingenting. Jag tycker jag inte den var lika dålig som Gran som jag tycker att den är. Jag kan ju säga så här att visst, det är inte ett något fucking jävla cinematiskt mästerverk. Men det var liksom, det var ungefär vad jag kom ihåg den som. Den var mindre rolig än vad jag kom ihåg den. Men vissa av de här guldpunkterna, a.k.a. typ Mrs. Dating My Dad liksom. Det är ju, det är disturbing och det är på något sätt så bra med information förmedlat under scenerna för att få den här perfekta payoffen när de går i trappan specifikt. Där har du nog det enda gapskrattet jag ger i den här filmen, faktiskt. Ja, gapskratten var lite few and far between. Ja, jag tyckte mer den var kanske... Den var nog mer lite så här feel good än gapskrattig, skulle jag säga. Ja, absolut. Det håller jag med om. Det är ingen superrolig komedi, utan alla jävla delar med... alltså... historiska delarna, alltså historiska personerna. Jag tycker inte det tillför någonting annat än när Sigmund Freud är inne på malen och håller på och hötter med en korndag mot tjejerna liksom, och håller på och kallar dem kallar ja, det var ju faktiskt roligt. Alltså nu hoppar vi lite, men roligaste scen tycker jag är när Beethoven rockar loss till Bon Jovi. Det tycker jag var fruktansvärt kul faktiskt. Det var ju typ roligaste i scenen om vi går omkring, eller när, vad heter det, Genghis Khan går bananas på en jävla skyltdocka. Det var faktiskt fruktansvärt kul, måste jag säga. Så det är lite sådär, den här clashen när de alla ska... Det blir nästan lite det här, vad heter typ Monster Squad-aktiga, när de alla kommer in i modern tid. De blir lite så här fish out of water, måste jag säga. Ja. Det är faktiskt väldigt, väldigt kul. Men vad... Jag vet inte riktigt vad plocka ut, men plocka ut lite så här individuella scener som man tycker är roligt. Vad du, Gransom, du kanske har minst scener som du tycker om här, som du inte gillar. Men om du plockar ut någon individuell del som du faktiskt kan säga någonting bra om. Vi är ju en positivitetspodd. Ja, det är vi ju. Men alltså, som du sa, Kalle, alltså, i trappan där, det är ju filmens enda riktiga gapskratt, måste man ju säga. Vilken scen är det då? Ja, men det är ju när de sitter i, vad heter det, vad är det? Bills rum. Precis, sitter och där och ska studera. Exakt. Och så kommer hon missa in med peanut butter jelly sandwiches och så vidare. Ja, just det. Och så kommer farsan in, så det är väl första gången man får se pappan i den scenen. Jag ser att han är typ gammal gubbe, typ flint och allting. Och sen bara genom pengarna. You go get some food, eller vad fan ska jag säga. Get out of the room. Go see a movie or whatever. I don't want you here. Exakt. I'm gonna fuck your friend. Oh. Hon är typ, vadå, 30 år yngre eller någonting. Ja, något typ sånt. Ja. Det är inte alls disturbing. Ja, det är lite så här mixed messages från henne på min blicken. Hon bara, jag vill nog inte det här i alla fall. Det känns som att den här filmen hade varit lite MeToo-ad om den kom ut idag. Ja, jo. Det känns som det, som tur är så släpptes den när den släpptes. Different times, different kan man ju säga. Ja, precis. Different times. Så det är, men har du någon annan höjdpunkt eller är det bara skit resten? Alltså som sagt, det är inte bara skit, men alltså vad fasiken är det med, vad tyckte jag var kul med filmen? Det här är ju inte ett bra tecken när det är en komedi och man sitter och tänker, vad tyckte jag var kul egentligen? det visar ju som att filmen har misslyckats. Alltså det, men jag skulle ändå lite säga, det är inte, filmen är ju så, det är två individuella delar som är gapskratt, men den själva filmen i helhet är ändå små, kul i så, det är väl kanske mer så där, att det är svårt att välja ut individuella. För det var inte, gapskratten var ju inte så jättemånga, så det är väl svårt att komma ihåg så delar som sticker ut kanske. Ja, men lite kanske så är det. Jag kastar bollen rakt i ansiktet på Kalle, han är säkert. Ja, men att du funderar, Kalle, vad har du för
gapskratt som du vill lyfta fram först och främst. Nej, men alltså, som jag säger innan, gapskratten är ju jävligt alltså sparsamma. Mm. Det är ju trappscenen med Missy. Mm. Och sen så tycker jag ändå att det är så här, något riktigt jävla dumt över när de har på något sätt kommit i fatt sig själva med att ja, men om jag tänker på saker så blir det saker som händer i verkligheten, för då har jag tänkt på det innan också av någon jävla outgrundlig anledning. Ja. Speciellt inne på polis, alltså högkvarteret, så blir det så här bara, tänk på att du har en förinspelad grej på en bandspelare och så har du lagt in den i ett hörn här och så luckar du vidare din farsa in dit så att du kan krypa in här, bara, och så händer det. Alltså det är så här, okej, vi behöver få någonting för att få handlingen att gå vidare här nu, och nu gör vi det på det dummaste sättet någon någonsin kan tänka sig. Jag tycker det är lite så här, det är visst, det är inte fyndigt, men det är lite smålustigt. Alltså, det jag kan uppskatta med det där, det är egentligen kontrasten mellan den här filmen och Tillbaka till framtiden. Det är liksom, Tillbaka till framtiden, absolut, behöver allting förklaras med. Du har ju Doc Brown som förklarar allting i liksom förvånansvärt mycket detalj. Och så är den här filmen är bara, tänk dig så har det hänt. Det är liksom, exakt. Det här fuck är, the details, let's go with det. Det här är Dude, Where's My Car-varianten på Back to the Future. Ja men precis. Ja. Det känns som att den här filmen är tveklös, för den här filmen kom ju typ 4 år efter, eller 5 år efter. Så det känns ändå som att den här tagit en del inspiration och ville väl rida på den vågen, tidsresa, ja, det komedi. Men det blev väl inte riktigt lika... Nog för att de är i och för sig franchisen här, lite, vad är det? Det finns 3 för Tillbaka till framtiden, det finns 3 Bill & Ted. Så. Men jag tror nog kanske Back to Future möjligen lite mer successful som franchise. Men det är väl inte åt samma hållet. Det är väl lite åt samma håll i alla fall. Som du sa, det är väl lite det är Dude, Where's My Car-versionen. Det stämmer väl rätt bra överens om vad det är för typ av film. Ja, det är ju no-brain comedy är det, 100%. Ja. Och jag kan hålla med om att komedidelarna har inte åldrats så speciellt bra. Och det är väldigt, väldigt få av dem som faktiskt utger skratt. Jag tycker att Iron Maiden-biten när de är i medeltiden, det är såhär, okej, det är supertvingat, men... Just det. Oh yeah! Put them in the Iron Maiden, bara, awesome! Bara, execute them, bogus! Alltså, det... det är så dumt bara. Det är bara så jävla dumt. Ja, det är dumt. Jag tycker ändå det är lite roligt att de ses som de här alien, de ses som någon typ av gudar eller fan där. Och det är de som typ utformar deras språk med party on, dudes och allt det där. Det tycker jag är lite småkul. Jag tycker även presentationen, de gör sin presentation i slutet där, det tycker jag också är lite kul. He bara, he enjoys, vad är det, när han pratar Beethoven, Joe's rocking out to Mozart and also Bon Jovi's Slippery When Wet. det tycker jag faktiskt var ganska briljant. Och när han, som sagt, när de är där i gallerian där och de, musikaffären och där, han sätter sig vid piano där, så har han typ 2 piano som han sitter samtidigt. Det är faktiskt en briljant scen. Och Genghis Khan som tar det jävla baseballträ och går bananas. Och det är jävligt luddigt att John Wark bara, men shit, här har vi en armé som jag ska börja lära aerobics till också. Ja, just det. Jag vet inte om just bara att hon hoppar upp på scenen och puttar under den tjejen och sen bara börjar köra och alla, ingen har problem med det. Alla bara, okej, nu gör vi det här istället. Jag vet inte vad tanken var. Hon kanske trodde att det var någon så här recruit, men hon ville ha någon folk till sin armé. Jag vet inte vad idén var. Jag vet inte, hon är schizofren så hon kan ju tänkt vad fan som helst. Ja. Och jag tycker även Napoleon Bonaparte när han vet det bovlar, och det tycker jag också var ganska kul. Han blir jävligt förbannad där, vet du, ja, det var faktiskt. Ja, jag föredrar nog hellre Siggy Pigg i scenen, för efter det så är det downhill för Napoleon, alltså det, där har du någonstans jävligt påtvingat alltså med komedin, försök till i alla fall. Ja, han var inte briljant. Napoleon delarna är min minst favorit, ja, i den här filmen faktiskt. Ja, han var inte jätte. Det var inte jätteroligt tycker jag heller. Men... Problemet med han är att han får alldeles för mycket screen time. Ja, absolut. Det är det. Alltså nu har jag inte här någonting. Det finns säkert en människa i universum som tyckte att den här scenen var kul. Men alltså när de sitter på den där glassbaren eller vad fan det är. Och så kommer de där gris-sippet i Piggy. Fan det nu är. Alltså herregud. Det är, fy fan vad dålig den scenen var. Alltså jävlar i mig. Det kan vara en av de absolut sämsta scenerna som har gjorts i en film överhuvudtaget alltså.
Alltså, den är super cringe, men samtidigt så blir det på något sätt, det slår över på lustigt för mig, för det är liksom Napoleon Bonaparte som sitter på en glassbar och blir hånad av två liksom så här, restaurangmedarbetare som håller på att göra grisnäser åt honom och säger Siggy Piggy och sätter en fucking klisterlapp på honom. Fy fan alltså, Jesus Christ. Ja, det är inte bra. Det är det definitivt inte. Det är så långt ifrån, det är diametralt motsatt bra. Den här scenen är antibra. Oh my god. Det är det som gör den så bra. Åh, oh, fan. Alltså, den här filmen, det är sällan som, rent allmänt i mitt liv kan jag känna att jag är gammal ibland. Men den här filmen fick mig att känna mig gammal. Ja, men det är ju så, alltså det är ju en tonårskomedi nästan. Ja. Så det, jag tror kanske vi är bara börjar bli för gammal för ja, men alltså, det jag tänker, det här är ju bara så, vilken jävla tonåring tyckte att det här var kul? Men å andra sidan, jag tyckte att det var kul när jag var tonåring. Så jag menar, jag kan ju inte säga att det liksom att det är tonåringar som är problemet, för jag var ju samma. Men ja, nej, men jag tror nog, alltså nu tror jag att man är i den åldern, så tror jag man ändå kan. Och sen också, när den kom ut så var det säkert definitivt mer människor som hade mer igenkänningsfaktor till den filmen. Idag kanske är lite svårare. Alltså, det här känner jag bara att er lyssnare som faktiskt genomlider det här avsnittet. Skriv som en kommentar på vårat Instagram-inlägg. Jag vill verkligen veta vad ni tycker om den här filmen. Liksom, tycker ni att den är bra? Tyckte ni att den är bra? Hur står den? Så har den stått emot tidens tand? Jag känner verkligen att jag vill veta det här. För jag vet inte riktigt vars jag ska sätta mig. Det är därför jag är nyfiken på den här senaste Bill & Ted, för den är ju ändå ny och där är de ju äldre. Den tyckte jag var helt okej. Jag tyckte att den var jättebra eller sånt där, men jag tyckte definitivt att den var bättre än den här saken. Ja, men du säger, det kanske är någonting med det, för där är de ju äldre också. Det kanske är den igenkänningsfaktorn. Vet jag, gått från att identifiera mig med high school studenter till liksom senior citizens ungefär. Ja, typ. Där är de ju fan 50 år gamla stoners istället. Eller stoners, men idioter. Ja, men vad fan ska det heta? Jag kanske måste se om den. Vad fan heter den? Griniga gamla gubbar, eller vad fan den heter? Ja. Det är liksom, jag tyckte inte om den när jag var liten. Men jag kanske kommer att älska den nu. Bara på grund av det. Det är den bästa uppenbarelsen jag någonsin hört. Jag tror Gauss var någon slags medelålderskris. Ja, precis. Det är inte BMW och sånt skit som kommer fram, utan han slutar tycka om filmen han har tyckt om innan. Säg inte om American Pie. Det kommer få ett hjärtskärande. Alltså, den dagen jag inte tycker om American Pie, den dagen kommer mitt hjärta gå i tu alltså. Ja. Alltså, de filmerna var ju formativa för tonåren alltså. Ja, och så kommer nu bara, dudes, jag måste dra, jag har en sak att tänka över. I need to rethink my life. Det är en epiphany. Alltså, jag känner nästan, alltså, jag måste ta och se om American Pie för att se om... För det är ju också så här filmer som verkligen går över gränsen, om man säger så. På, men jag såg faktiskt om American Pie bara, jag tror jag bara såg om det för några månader sedan, för den fanns på typ Showtime Stream Service, och jag tyckte den var briljant fortfarande, även om det är jävligt många saker i den som har åldrats. Men den tror jag faktiskt du kan se ändå, för den är ändå inte lika mycket sådär saker som är lika föråldrade. Jag vet inte riktigt hur jag ska säga. Jag tyckte i alla fall... Snälla rapportera tillbaka när du ser den grejen. Ja. För jag vill verkligen höra. Vi kanske måste ge ett avsnitt om American Pie. Ja, alltså, jag känner nästan att vi måste göra det. Mm. Jag har inte något emot att göra det. Jag älskar American Pie. I alla fall de här tre som är i huvudserien. Spin-offsen. Fyra. Är det fyra? Fyra är det fan. American Reunion. Just det. Ja, alla fyra är briljanta. Sen alla 75 stycken spin-offs suger ballet med det, kan man. Jag tror jag bara sett en av spin-offsen. Jag tyckte den var så jävla dålig, så jag ville aldrig se en till. Ja, jag har sett för många eller något. Jag kommer ihåg att den handlade om Stiflers lillebrorsa, men jag vet inte om det är flera som gör det kanske.
Ja, jag tror det är flera. Och det handlar typ om Stiflers kusins barnbarns svåger och sådana där grejer. Det är många involverade i Stifler-familjen, men med tanke på hur mycket de pakar så kanske det inte är så jävla konstigt. Och jag tror det enda gemensamma nämnar är att Eugene Levy är typ med i majoriteten av dem där ändå. Ja, precis. Och, men inte ens han är med. Jag tror det kom någon för något år sedan där inte ens han är med. Så till och med det enda som de hade. Ja, det var inte han som spelade. Det tycker ut massa spin-offs är intressanta också. Ja. Var inte han som spelade Sherman eller vad fan heter, var med i någon av spin-offerna? Ja, just det, det var det väl kanske, möjligtvis. Men då, jag tror inte de två senaste så hade till och med Eugene Levy försvinnit. Så det enda de hade going for it var Eugene Levy. Och så, om man tar bort han så vet man att då finns det ingenting kvar. Ja, men det har varit ju ett eye-opening-avsnitt. Jag som ska gå och tänka om sitt liv efter det här inspelningen, tror jag. Ja, alltså uppenbarligen. Jag ser bara här att in March 2021 Reed further elaborated that both the script is written and it's one of the best in the series. Så att ja, vi ska väl inte ge upp hoppet än om att få fler American Pie med originalserien, så att säga. Ja, just det, ja. Ja, det får vi hoppas. Jag håller tummarna. American Reunion var faktiskt briljant. Det blev någon form av... Jag blir att det blir någon form av psykoanalys om just det där Mr. Granström är alla segment för året. Liksom. Ja, precis. A slight Oedipal complex. Han ska gå... Ja, just det. Ja, det är ju också roligt, Sigmund Freud där i polisstationen. But why do you claim to be Sigmund Freud? Why do you claim I'm not Sigmund Freud? Would you like a couch to lay down on? Han börjar psykoanalysera alla. Det tycker jag också var... Och vet du, Abraham Lincoln, han vet du, de intervjuade han också. Det är också ganska kul. Så ja. Jag vet inte, som sagt, det var väldigt blandade åsikter. Det var lite reverse roles där mellan Gasum och Kalle i alla fall. Det är ju roligt att se. Ja, precis. Jag brukar ju alltid vara den positiva och Kalle brukar ju alltid vara den extremt negativa snubben. Eller något åt det hållet. Och Granström kommer ringa till sin terapeut efter det här samtalet. Jag kommer boka ett dubbel långt möte. Ja. What is the meaning of life? Ja, fy fan. Det var kul. Nej, jag vet inte. Är det någon som vill tillägga någonting ytterligare? Om Bill & Ted? Det blir mycket om allting annat, känns det som. Det blev det mycket annat än Bill & Ted. Eller? Ja, precis. Han är mindre om Bill & Ted och mer om livet självt. Ja. Ja, nej. Ja, det är väl bara en avslutande del av Keanu Reeves. Jag vet inte, vad har vi att säga om Keanu Reeves? Ja, precis. Vad avslutar vi vår åsikt om Keanu Reeves? Jag måste väl ärligt säga att min åsikt har inte förändrats speciellt mycket. Nej. Redan innan vi hade sett den filmen, vi hade sett dem tidigare. Men vi sa ju tidigare i första avsnittet att ja, han är väl den mest träiga skådisen som alla verkar tycka om, inklusive mig själv. Och det är väl ungefär där jag står kvar. Jag tycker om han verkar vara en... karismatisk person som inte har den här gömda asshole-snubben inuti. Men jag kan väl inte säga att jag har direkt ändrat åsikt om hans skådespelartalang eller någonting åt det hållet heller. Nej. Jag tycker han är precis lika träig som alltid, men han är fortfarande... Jag kommer fortfarande se det mesta han gör med hull och hår. Och särskilt när jag kommer till då typ John Wick och alla de här action. För han är ju en fenomenalt bra action-skådis framförallt, när han väljer att kanske inte ha så säga så mycket och låta allt annat tala. Vad heter det? Ja. Han är en bra, vad heter det, som sagt, som jag sagt, han är en bra fysisk skådis, han är bra. Han verkar vara väldigt hardworking och sånt där. Sen som sagt, när han ska leverera monologer och sånt där här, är det lite mindre. Det finns han levererar typ någon slags monologaktig i en film som heter Knock Knock, alltså det är brutalt dåligt skådespeleri, alltså tyvärr. Det är en fruktansvärt dålig film, Knock Knock. Så om ni vill se cringe-nivå på deluxe, så se Knock Knock. Denna slags skräck-slash-thriller med Keanu Reeves. Vad sa du, var det Eli Roth som hade gjort det? Eli Roth och Anna de Armas som är i en roll också. Det handlar om de två tjejer som typ, vad heter de, bryter sig in i hans hus och typ tar hand om kidnapparna och börjar utsätta honom för en jävla massa djävulskap. Och ja, det är inte en bra film. Men den är underhållande bara för att den är så cringe. Det är någon jävla monolog om hur de seduser ju han och får han att vara otrogen mot sin fru. Och sen har han en monolog bara, you sucked my cock! Av någon anledning att höra Keanu Reeves säga det fick mig att bli mer intresserad av den filmen än någonting annat som jag har hört.
Det är bokstavligt talat en line från filmen, för han försöker försvara det med varför han var otrogen med de här två så här, snygga tjejer som seduser han. You suck my cock! Det är det jag kommer ihåg. Det är det jag kommer ihåg från den filmen. Det känns som att man bör bara kolla på den scenen sen när man klar typ. Ja. Ja, det är ju inte en bra film, men jag kan ändå rekommendera den om man vill se underhållande skräp, så att säga. Eli Roth är en regissör som är väldigt blandad kvalitet på sina filmer. Vart hamnar Keanu på Mortensson-skalan då? Ja, tyvärr tror jag inte man får se. Fan. Jag tror det är, tyvärr är det väldigt, det är sexscener, men det är inte någonting man får se någon slång, så att säga. Ingen stuntkak heller alltså. Nej, tyvärr inte. Jag hade väldigt gärna stoppat in han på skalan, men stoppat ja. In honom. Ja, tänk på vad du säger nu istället. Jag hade väldigt gärna Jag hade gärna velat stoppa in honom på skalan. Ja, men det är skäms jag inte över. Stuff me Keanu. Oh yes, please. Ja, men det är synd, vi fick ingen Keanu-kak tyvärr. Så, nej. Det känns som en tragisk miss alltså. Ja, väldigt. Nästa John Wick kanske. Vi får skriva ett strongly worded letter alltså. Om han dödar i trean, om han i John Wick 3 dödar snubben med en bok, så kanske i fjärde då så dödar någon med sin giant slang. Death by slang. Om det är något tillfälle att ta tillbaka kukpistolen, så är det i trean alltså. Eller fyran. Ja, alltså, det mest underbara som hade existerat är ju bara om någon helt random, vad heter det, assassin som bara attackerar Keanu Reeves med kukpistolen alltså. Ja, det känns ju inte allt för farfetched, för den serien är ju rätt bananas med saker hur de dödar. Så det känns fan inte helt omöjligt att någon liknande skulle... Jag tycker bara om... Tillbaka. Alltså det underbaraste skulle ju vara om vi fick Danny Trejo som kommer in med den alltså. Ja. Herregud vad kul. Jag hade nog hellre velat se Tom Savini faktiskt. Ja, Tom Savini är ju där. Comeback Sex Machine, han gör en comeback liksom. Ja, en cameo som en av assassins. Får vi veta att hela John Wick-serien är en prequel till From Dusk Till Dawn alltså. Korrekt. Ja, det skulle inte vara... det finns ju verkligen finnas assassins över hela jävla världen i den där serien. Så. Ja. Det är väl inte helt jävla omöjligt att något liknande existerar. Åh, oh, Jesus, ja. Det här var ett jävla shitshow till avsnitt, men underhållande att prata med. Som Granström sa, det var en film och det här var ett avsnitt. Ja, jo. Det här var ett avsnitt. Nej, men då är jag det här var ett avsnitt av våran podd som verkligen existerar. Ja, precis. Det här avsnittet existerar och förmodligen ingen kommer lyssna på det, så det är ju, det har vi ju... Vad fan pratar de inte om Bill & Ted för jävla stolpskott? Ja. Kram som hade, det var så jättemärkligt. Kram som hade någon slags jävla epiphany. Jag vet inte vad. Jag tror jag skulle ha Granström kom in i medelålderskrisen mitt i ett avsnitt. What the fuck? Jag trodde det skulle handla om Bill & Ted. Granström fick en uppenbarelse. Åh, vilken jävla shitshow. Nästa avsnitt så kommer jag behandla det med kraftiga mängder alkohol. Ja. Jag kommer att sitta och prata om min barndom, hur mycket bättre världen var. Gamla minnen. Vi gör ett avsnitt om, inte fan vet jag, American Pie eller något, och du börjar säga that aside. När jag gick i lågstadiet hade man inga jävla laptops. Man var tvungen att räkna på riktigt, på fingrarna. Jag tror jag tog det på Kalle där. Ja, han kommer få en sån där låg skägg och kommer bli ovårdad och börja leva på gatan. Ja, jag kommer se ut som so great. Att han skulle vara snubben i hålet Life of Brian. Ja, just det. Ja, det kommer bokstavligt bli det. Det var en, vad heter det? Vi hade en sån där glimpse of the future. Ja. Ah, ska vi dra den här gisen i säcken då kanske? Ja, det gör vi. Ah. Svårt att toppa. Ja, det blir inte bättre än så här. ni har lyssnat på Filmsmakarna. Vi finns på sociala medier, Twitter, Facebook, Instagram. Gå in och gärna, som jag sa, vad tycker ni om den här filmen? Ja, vi vill alla väldigt mycket höra era åsikter. Ja, är det bara för... Vad har ni för medelålderskris? Ja, precis. Exakt. Har ni haft någon medelålderskris? Är det bara på grund av åldern som vi inte gillar, eller är det bara att filmen hade åldrats dåligt? Är vi för gamla? Ja, men alltså, jag känner ju här lite grann, ursäkta att nu kastar jag in oss i avsnittet här igen, men jag är ju ändå den äldre personen här med en viss marginal, får man ju säga.
Så att, ja, du och Kent, det är ju det. Ja, men precis. Så att det kanske är liksom ett tecken av vår tid. Så att vänta bara några år så kommer inte ni heller tycka att den filmen är kul. Jag tänker att jag kollar på den en gång till och sen så får jag vara nöjd med att fortfarande hålla kvar minnet om att det är en bra film. Ja, jag ska kolla på den igen om typ en sådär, säg en 15-20 år eller någonting. Ja, jag tänker 5 år i alla fall med tanke på att Granström är det han är just nu. Så. Men inte Gran som är väl 67 eller något sånt? Något sånt. Det, eller har jag missförstått? Jag är 67 i själen, jag är 45 i kroppen. Ja, just det. Och i verkligheten 37 eller någonting. Ja, precis. Ja, ja. Ja, försöker vi ha det här igen då. Ni har lyssnat på Filmsmakarna. Vi finns på sociala medier, Facebook, Twitter, Instagram. Lämna kärlek, mjältbrant, whatever. Ja, nej, men vi säger så. Vi syns nästa vecka. Jag säger peace out och party on, dudes. Och kastar över bollen till Mr. Granström. You can take me to prom, Keanu. Carl Nilsson. Be excellent to each other. Oh yes. Dude. That's it, man. Game over, man.